Vad är det man inte får skämta om? Nej, men man får faktiskt skämta om allting. Ja, nej, men snälla röra, får någon bara säga, är mod mod? Alltså, ja. Jag vet inte av egen erfarenhet, men jag har hört. Precis allt. Ja, jag tycker man får skämta om. Så det här de säger, det håller inte med om? Könsstorlekar och cancer och sådär? Nej, jag gör verkligen inte det. Ja, nej, men snälla röra, får någon bara säga, är mod mod? Alltså, jag vet inte av egen erfarenhet, men jag har hört att den riktiga mod, hon sväljer när man runkar henne i munnen. Och sen så kan man ju naturligtvis, man går ju alltid över gränser, tycker jag. Att den riktiga Maud, hon sväljer när man runkar henne i munnen. Man går ju alltid över någons gräns förmodligen i humor. Men humor hade nog inte varit så roligt om det inte var för att det är just kittlande. Att det är på någon gräns. Det är ju en, det, liksom, om allting är tryggt och säkert, då tycker jag att det är svårt att alltid tycka att det är så roligt. Faktiskt. Så att jag tror att det är...